att förvänta sig att födas kärnfrisk, aldrig bli sjuk, aldrig ha liksom någonting annat än topphälsa hela tiden och så sen dör vi den goda hälsan någonstans vid 120 års ålder. Alltså, det är ju en utopi som ingen av oss kan förverkliga. Mm. Så. Men arbetslinjen bygger ju på det. Arbetslinjen bygger ju på en uppdelning, va? Att det finns de friska och produktiva och de sjuka och tärande, icke produktiva. Och det man får komma ihåg är ju att alltså, en totalt galen bild, fullständigt galen, på så många sätt. Dels för att den då sorterar människor på ett sätt som inte är kopplat till hur människor fungerar. Alltså det är liksom att börja kalla alla barn, alla treåringar för improduktiva, det är ju helt vansinnigt, för vi inser att liksom skulle vi börja rensa ut dem totalt, då överlever vi inte som art ens en gång. Nej, men så va. Och att liksom kalla gamla människor med allt vad de bidrar med i samhället och så för liksom helt värdelösa, det förstår vi själva att det skulle inte funka, för det är så vi blir inte själva blir behandlade när vi blir gamla, för vi blir gamla om allt går bra. Om allt går bra blir vi gamla, då är vi nöjda. Så dels är den liksom organiserad enligt någon sorts människofientlig princip. Alltså det är liksom, det är inte så människor funkar. Men sen bygger det ju också på en väldigt knäpp syn på vad som är arbete. Det är ju liksom nästa grej med det här. Och det är därför man måste komma ihåg, varje gång någon ansvarig person säger arbetslinjen ska man komma ihåg liksom. Alltså det måste bara vara en sån här röd flashlight. Bara galet, galet, galet. Därför att det bygger på en uppdelning, inte bara då av människor, vilka som kan arbeta och inte kan arbeta. Det är också en uppdelning i arbete av vad som anses vara bra, värdefullt, produktivt arbete och vad som inte är det. Och här har ju genusforskningen lärt oss väldigt, väldigt mycket. Därför att det är ju till exempel hårt könat det här. Det visar sig att sånt arbete som kvinnor typiskt sett har utfört då under lång tid i våra samhällen. Det är ju då alltså, ofta kopplat till reproduktionen. Alltså det är inte bara att föda barnen utan även ta hand om barnen, ta hand om de gamla. Alltså göra de här funktionerna som idag ofta knyts till välfärdsstaten. Då. Det har sällan sett som riktigt arbete, utan det är ju väldigt manligt kodat. Alltså att gå ut på åkern med liksom något redskap och så ska man liksom slå sädeskärvar eller jag kan verkligen inget om sånt, eller odla någonting eller liksom så. Det är bra arbete. Och så sen när industrialismen kommer, så att stå med hammaren och dunka på någon järngrej och skruva muttrar och så, det är liksom bra grejer. Så. Medan mycket annat som ju är helt nödvändigt för ett gott samhälle och ett gott liv. Vi kan titta på till exempel kulturlivet. Alltså hur skulle vi egentligen må som människor om det inte fanns någon kulturproduktion? Ingen skrev böcker, ingen satte upp pjäser, ingen kunde spela ett instrument, ingen kunde liksom göra någonting som liksom skapar sammanhang för oss. Eller så. Vi skulle ha, tror jag, en väldigt, väldigt torftig existens. Vi skulle vara djupt olyckliga också. Så. Men det värdesätts väldigt sällan i det här arbetslinjesystemet. De ses väldigt ofta som problematiska. Liksom. Ja. Och även idrotten. Idrotten, absolut samma sak där. Egentligen samma som kulturen. Alltså det skapar ju sammanhang och så vidare. Och vi har alltså, mycket av omsorgsarbetet. Ser man ju också hur det egentligen inte värderas som riktigt arbete. Utan man tycker att det är någonting som borde kunna sorteras bort. Samtidigt som vi vet att det är helt nödvändigt för ett gott liv. Barnet, den gamla, så fort vi blir sjuka, vi behöver den här omsorgen för att må bra sen. Och må bra där och då. Vi vet att det är helt nödvändigt liksom. Om man organiserar samhället utifrån hur människor faktiskt funkar, så ser vi att alla de här bitarna är helt nödvändiga. Ja. Och då ser man ju, alltså, med det här sammantagna perspektivet, så ser man att den här arbetslinjen är ju totalt knäpp. Alltså, så, alltså, den finns där, den är jättestark, men jag tror vi måste bara titta inom oss själva och säga att liksom, den är komplett galen. Och den leder ju till att vi fattar som samhälle kollektivt en massa galna beslut. Och det leder också till att vi agerar väldigt irrationellt. Så varje gång man pratar om fusk och sådär i välfärdssystemen, då är det ju liksom den här galna tankefiguren som har tickat igång. Och det är ju inte, det är ju lätt att skratta åt kanske, men det är ju inte harmlöst heller. Alltså det är ju lite som
det påminner lite om terrorismen. Så man kan ju skratta åt de här människorna som tycker att liksom, vad ska vi göra idag då? Så, ja, jag ska spänna fast en bombväst på mig och gå ut och smälla av den någonstans och liksom döda och skada. Alltså man kan, det är ju så absurt va? Men samtidigt får man ju inte blunda för det faktum att de skadar ju människor. Folk dör och skadas och får men för livet av det här. Och på samma sätt funkar faktiskt arbetslinjen. Eftersom den ligger bakom så mycket av det här tänkandet där man sorterar människor i vi och dem. Där man har den här kontrollapparaten till människor. Där man nedvärderar mycket viktigt arbete som utförs i samhället. Kultur, idrott, omsorg för att bara ta några exempel ur högen. Så det får ju konkreta exempel och människor får illa av det. Så att jag tror man måste börja peka på problemet där det är och börja titta att den här arbetslinjen är alltså uttryck för någonting som inte är sunt. Va? Det är en osund tankefigur och den leder till att vi skadar oss själva på ett sätt som vi måste börja ta itu med tycker jag. Mycket intressant. Mm.